När det handlar om att anmäla en biverkning av ett vaccin, vad är din bild av hur det fungerar? Det fungerar väldigt bristfälligt. För att överhuvudtaget komma på tanken att anmäla en biverkning, så måste ju konsumenten vara medveten om vilka biverkningar som kan förekomma efter en vaccination. Och idag så är vi väldigt omedvetna om vilka biverkningar som vaccination kan förorsaka. En orsak till det är ju att väldigt få läser bipacksedeln som tillhör vaccinet i fråga. Bara där får vi en massa uppgifter om vilka biverkningar som kan vara att vänta. Idag så den personal som administrerar vacciner brukar väldigt sällan fråga den som ska bli vaccinerad om hon eller han har läst bipacksedeln. Jag anser att det tillhör deras absoluta uppgifter. Det är ett krav, mer eller mindre, att man ska läsa bipacksedeln innan. Det står på själva bipacksedeln. Och fortfarande personalen, sjukvårdspersonalen, de frågar inte ens upp om man har läst fakta innan. Här har vi en stor brist. Men just själva förfarandet också, att få en läkare att skriva ett intyg att du är skadad av vaccin. Vad säger du om det? Ja, det här är ju väldigt svårt. För det betyder ju också att läkaren själv behöver vara väldigt påläst om vilka skador som kan uppkomma efter en vaccination. Det finns ingen tid idag för en läkare att sätta sig in i hela vaccinationsfrågan. Sjukvården är ju överbelastad. Och det ingår inte heller i en läkares utbildning att lära sig massor om vaccinationer. För det är ju läkemedelsföretagen oftast som styr väldigt mycket av läkarnas utbildningar, vad de behöver veta och vad de ska kunna om diverse mediciner och preparat. Så det är ganska svårt för den enskilde att få igenom om man misstänker att man har fått en biverkning av en vaccin. Är det din bild eller? Ja, det är min bild. Det kan underlättas idag av att man själv kan gå in via Läkemedelsverket och rapportera. Men det kräver ju att man själv som individ vet vilka skador som kan vara att vänta efter en vaccination. I samband med pandemin så var det ju väldigt många anmälningar som kom in. Hur hanterades de? Lite intressant var det när jag begärde att få ut de här rapporterna från Läkemedelsverket på biverkningarna. Så hade de olika system eller olika baser för de som hade kommit via sjukvården och de biverkningar som kom från privatpersoner. Jag vet inte om de särbehandlas, men jag anser att de borde ha lika stort värde, de som har kommit in av privata personer.